kan ta och stanna till lite här. Nu har vi nämligen Holma efter kröken här borta till höger och sen har vi Stora Borne, det är en stor ö, på vänster sida och ni ser ett hus borta i kanten där, det är ett havslaboratorium, det är alltså forskningscentrum. Så det är mycket forskning inne i Gullmarn eftersom det är så speciell miljö i vattnet här och djup och så. Det finns mycket arter i Gullmarn här som man får komma väldigt långt ut för att hitta. Och vi ska gå över, vi skulle kunna tänka oss att vi går mot det där huset men lite snett vänster om det, för vi ska ta till vänster sen söder om själva, eller norr om blir det till och med, norr om Borne. Så vi har norr bakåt, bakom ryggen på oss. Och då kommer ni se att vi får lite mer branter i bergen, nu syns inte det men vi ser det när vi kommer fram där att det är, ja. Så där brukar de vara på vintern och klättra. Det finns ett vattenfall där som är lite tjusigt. På vintern är det i alla fall tjusigt. Så fram ut hit ungefär lägger sig isen ganska så tidigt när det väl är is. Och då kan man mycket skridsko här. Om man nu tycker det är roligt. Ja,